Hej på er! Idag så är det midsommar, men jag kommer inte lägga upp denna videon idag tyvärr, utan den kommer om några dagar för jag kommer inte hinna redigera den och så. Men i alla fall, som ni kanske ser, mitt hår är lockigt och jag har lockat det med plattång, och det är precis det jag tänker visa i denna videon. Hur man lockar håret med plattång, och det är faktiskt mycket enklare än man tror. Och jag föredrar lockar man får av plattång mycket mer än de man får med locktång. Och personligen så går det mycket, mycket snabbare för mig att locka med plattång, för att nu tog det ungefär 20-25 minuter, max en halvtimme, och locka håret så här och sätta upp det och så. Och med locktång tar det 1,5 timmar för mig att locka håret, utan att överdriva. Så för mig går det mycket snabbare, men jag tror det har mycket att göra med att jag har fått in tekniken och så. För i början tar det kanske lite längre tid. Men tänk på att jag är rätt långt hår nu och jag har väldigt tjockt hår. Så allt beror på hur lång tid det tar, men i alla fall, det går 3 gånger så snabbt för mig att locka håret med plattång än med locktång. Så ja, om ni gillar det, jag kan visa lite 360 här. Om ni gillar de här lockarna och vill veta hur ni får dem, så fortsätt kolla. Okej, som ni kan se, mitt hår är trassligt nu, så jag börjar med att spraya det först med värmeskydd. Detta är från NAK, heter märket NAK, Heatbeat. Och varför jag sprayar det nu är för att jag ska dela upp håret i flera delar, och då orkar jag inte spraya flera gånger utan ta allt på en gång istället. Så. Och sen borstar jag igenom det, och jag använder en svinborste för det sliter inte lika mycket på håret. Speciellt nu när jag har haft det uppsatt och det har regnat och så, så det är lite trassligt. Ja. Så nu när jag har borstat igenom det så tar jag bara en sån här stor klämma. Den är typ skitgammal, men äsch. Så delar jag upp håret. Och hur mycket ni tar beror helt enkelt på hur tjockt hår ni har. Jag har ganska mycket hår. Så jag tar kanske 3 eller 4 sektioner, eller vad jag ska kalla det. Men om ni har tunnare hår så räcker det att ni delar upp det i 2 delar. Så, nu tänkte jag visa hur man gör. Och plattången jag använder mig av är från märket Gama, GA.MA. Och denna plattången är modellen CP1, heter den. Och Louise har den exakt likadan. Ni har frågat vilka plattången vi använder, och ja, vi är likadan och vi har denna. Det finns sådana här skydd man kan sätta på med, men jag gör inte det när jag lockar, för att jag vill att lockan ska bli lite tajtare. Så. Okej, jag kan visa på denna sidan först. Då gör man så här, man tar ungefär en sån här bred slinga. Eller, man får ta en bred slinga man vill egentligen, men jag tar ungefär så här breda. Och så tar man plattången här uppe. Och så snurrar man den utåt. Och snurrar håret tills slingan pekar neråt. Och då drar man bara. Trycker och drar. Och ju långsammare man drar, ju tajtare blir locken. Men jag vet inte, jag drar väl lagom mycket. Och sen så tar man locken och snurrar åt samma håll som man har lockat. Och så får man en fin lock. Oops. Så. Så. Jag kan visa en gång till så att ni förstår. Så jag tar en slinga. Börjar längst upp i rötterna. Alltså man kan, jag sa innan att jag snurrar utåt. Jag brukar göra det för jag tycker det är skönare att snurra så. Men man kan snurra inåt också. Och det bästa är att göra olika lockar åt olika håll. Så att de inte snurrar i sig i varandra. Så att de går åt olika håll. Men jag tycker det är enklast att göra så här. Börja uppe, snurra utåt. Och snurra plattången ända tills håret pekar neråt. Och så drar jag. Och den här röken som kommer, det ni behöver inte oroa er för det. Det är inte håret som fräter sönder, utan det är värmeskyddet som gör att det blir så här rökigt typ. Så snurrar man lite grann. Oops. Au!
så har jag en till lock. Så fortsätter jag så hela underhåret. Så nu när underhåret lockat så tar jag bara en hårsnodd och tar undan detta håret och så lägger det i en liten tofs. Och så inte hålls hårt för att då finns ju risken att ni får ett jack, men bara så här. Och det gör jag bara för att inte råka ta samma slingor igen. Så ja, då tar jag ner håret och så tar jag en ny sektion. Så tar jag bara hårklämman igen. Snyggt. Ja, så gillar jag att göra så här att jag delar upp detta nu i två delar så här. Och detta kan man egentligen göra på den första sektionen också, alltså under håret. Men jag gör inte det för att de lockarna syns ju inte så mycket, så det är inte lika noga. Men det är faktiskt lättare att börja när ni har delat upp det så här, att ni börjar längst bak. För att, om jag visar, ni tar klämmen längst upp, snurrar och snurrar tills det pekar neråt och så drar ni långsamt. Och om ni ändå, man tar handen sen och snurrar för att lockarna blir mycket mer definierade. Ibland blir det knappt en lock om man inte gör så. Ja, och varför det är lättare att börja här bak nu är för att nu kan jag bara lägga bak den här slingan så att den hänger där. Och då när man har kommit hit så har man lockat hela sektionen, om ni fattar vad jag menar. För att om det blir så här att man lockar här så blir det kanske svårare och svårare att komma åt för att allt hår är i vägen. Så därför är det lättare att börja här bak. Så nu fortsätter jag bara som jag har gjort tidigare. Så nu när jag har lockat den andra sektionen också så tar jag ut hårsnodden som jag lärde ut innan och sätter fast alla lockar tillsammans. Och allt detta som sagt för att jag inte ska råka locka samma igen och så vet man hur mycket man har kvar och så också. Så jag gör ett lösa lockar idag, alltså att jag drar inte jättelångsamt. Och så tar jag ut den sista sektionen. Och om ni känner att det har trasslat till sig lite så kan ni bara borsta igenom det typ lite. Så att lockarna blir så här slätare. Och så gör jag precis samma sak som jag har gjort hela tiden. Så nu när sista delen är plattad så, eller lockad, så tar man bara ut hårsnodden. Och särar lite på lockarna. Och jag lockar inte luggen för att jag gillar inte det, jag vet inte varför, men jag gör inte det. Och alltid när jag har lockat mitt hår så här så brukar jag typ sätta upp luggen i en fläta eller något och sätta upp det lite så här på sidorna. Så jag tänkte göra det nu med. Men innan jag gör det så kan man kolla igenom håret lite, typ så här plockarna lite. Det beror på vad man vill ha för typ av lockar. Idag vill jag ha mer så här lite lösare lockar och lite, ja, inte så jättedefinierade lockar. Så då drar jag bara igenom dem lite med fingrarna. Och så ser man nu vart det fattas någon lock, om ni fattar vad jag menar. Så om ni ser någon slinga som inte är så lockad så tar ni bara den och så fixar ni till den. Så, och så tar jag lite hårnålar och så fixar jag det som jag vill ha det. Här på sidorna och så. Och jag gör någon liten fläta i luggen med. Och jag har en video på hur man gör det. Men jag kan länka till den här under.
Så sätter jag fast den. Och gömmer hårnålen lite här under håret. Så, och nu ser man ju återigen vad det fattas lite lockar och då är det bara att fylla på. Och sen är man färdig. Så, och det sista steget är valfritt om man vill, klart. Ja, det sista steget är valfritt och det är att alltså, spraya på ett glansspray. Om man vill ha glansiga och fina lockar. Akta dock om ni har vita kläder som jag har nu så att ni inte sprider det på kläderna, men... Håll det typ 20-30 cm ifrån. Och sprida. Så det var allt för denna tutorialen. Och jag hoppas att ni gillar den och att ni lär er nu. Jag säger bara öva, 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 öva. För att det är det enda sättet för att få in så här tekniken. Och ni kommer känna redan efter första gången när ni har gjort några lock att ni blir bättre och bättre. Så... Övning helt enkelt och ja, så ses vi på vloggen. Hej då! Så, och nu har ni... Vad fasen? Så, och så får ni jätte...